Nisse, det blir 3 poäng här för AIK mot J Södra. 2-0 till slut. Hur upplevde du den här matchen? Tillknappt. J Södra försvarar sig väldigt lågt och liksom man-man. Så det är väldigt tillknappt. Få chanser. Stort bollinnehåll ska jag säga. De blir väldigt låga med sitt lag och försvarar sig med jättemånga man. Så det är svårt att ta sig igenom. Men vi valde att trumma på. Liksom någon håller paus men fortsätter köra på och vet att de kommer bli trötta. Och till slut så får man några meter där och då blir ytorna större. Bartos sa det här på presskonferensen att AIK blev något överraskad över hur J Södra valde att agera mot oss. Ja, jag vet inte. Man är ute och kör. Nej, jag har varit inte så överraskad. Och som vanligt när Nisse träffar bollen så blir det mål. Ja, då har det gjort massa mål. Man har ju några passningar där bak också. Den damp ner perfekt där. Så det var bara att köra. Dunka till den, hålla ner den så träffa mål. Så det var, fick en fin träff. Ett AIK som är inne i väldigt gott slag nu. Även om det var inte samma kanske chans och målkavalkad idag som det har varit tidigare matcher, så är det återigen en ny 3 poäng. Ja, det känns jättebra. Det finns ju lag som jagar oss och vi som jagar lag också på ett eller annat sätt. Så det är bara att fortsätta köra och jobba hårt. Nu möter vi Malmö nästa, en väldigt tuff match. Men samtidigt väldigt, väldigt kul också, inspirerande att möta bra lag.